2,2,60 eh, eller 51,20 det till 2bc vux. Ska vi lösa dessa då? Eh, vi säger att vi börjar med a. Vi låter t till exempel. Jag lika med x till 2. Varför x till 2? Därför att i x upphöjt till 4 det finns som heter x upphöjt till 2 upphöjt till 2. Och jag vill inte hantera x upphöjt till 4, jag vill hantera x upphöjt till 2. Så har vi T upphöjt till 2 minus 60 plus 5. Men jag kan ta bort det redan. Det finns eh, faktorisering som jag ser redan direkt här. Eh, att man kan göra 5 och 1 direkt vet jag är svaret. Negativ eh, 5 och negativ 1 är svaret redan där ser jag direkt. Um, vill ni lära den så jag gör där. Jag gör här och sen på andra sidan gör jag med uh, kvadratkomplettering eller pikformel vad det än var. Här, den här, har vi negativ 5 och negativ 1 egentligen därför att vi har positiv 5. Varför vill jag ha negativ? Därför att jag har negativ eh, 6 där. Negativ eh, 6. Alltså när jag adderar negativ 5 och negativ 1, det blir negativ 6, så har jag här nu, jag har de två faktorerna redan, eh, till minus 1 är lika med 0. Då är det redan klart. Alltså t minus 5 är lika med 0 och den andra t minus 1 är lika med 0. Så, Alltså t 1 är lika med 5 och t 2 är lika med, eh, vad heter den nu då? Så att om jag har t som är 5 är lika med x upphöjt till 2, då betyder att jag har, tar gruten ur till båda. Så har jag positiv, negativ roten ur 5, alltså min x. Den andra, x upphöjt till 2 är lika med 1. Så har jag gruten ur till båda. Så har jag x positiv, negativ 1. Så har jag här egentligen x av 1 är lika med. Ja, positiv 5, alltså roten ur 5, eh, x sub 2, roten ur -5, äh, negativ ur 5, x sub 3, är lika med positiv 1 och x sub 4 är lika med negativ 1. Eh, jo, då tar vi, om ni har inte förstått den, så tar vi t upphöjt till 2 minus 60 plus 5 är lika med 0. Eh, t är lika med vårt p är lika med negativ 6 och q är 5. Så har vi t är av negativ 6 dividerat med 2 plus minus rutan ur. negativ 6 dividerat med 2 och till 2 minus 5. Så har vi t är lika med 3 plus minus. Ruten ur 9 minus 5 där ruten ur 4. så har vi t är lika med 3 plus minus 2. Alltså t1 som vi har här nu är 5 och t2 är lika med eh, 1 som vi har fått här och här, exakt samma. Även kvadratkomplettering kan jag använda, men faktorisering är jättebra att använda också när det gäller. Eh, jo, det var den som jag har tänkt på. Oh.